Då ska jag dela upp talet 24 i primfaktorer. Och då har jag ritat upp det här trädet då i A-uppgiften. Och sedan så tänker jag mig 2 multiplicerat med någonting ska bli 24. Det måste ju vara 12 då. 12 multiplicerat med 2 är 24. Sedan tänker jag 12. Hur kan jag bygga upp talet 12 med hjälp av 2 faktorer? Ja, om jag tar 3 multiplicerat med 4 så får jag ju 12. Och sedan så tänker jag siffran 4. Hur kan jag dela upp den i primfaktorer? Eller i faktorer? Jo, 2 multiplicerat med 2. Så om jag ska primtalsfaktorisera talet 24 så kan jag skriva att det är detsamma som 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med 3. Om jag skriver dem i storleksordning. Så 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med 3. Sedan då i uppgiften C så är frågan då vilka positiva tal är siffran 24 delbart med förutom 1 och 24. Och då tittar jag på de här primfaktorerna. Så talet 24 måste också vara delbart med 2. Sådär. Och en 3. Sådär. Sedan så måste multiplikation av 2 stycken primfaktorer ge ett tal som är delbart med 24. Så siffran 4, 2 multiplicerat med 2, den är också delbart med 24. 24 delat med 4, det går jättebra. Det blir 6, va? Så vi har 4 där. Sådär. Och även 2 multiplicerat med 3, det blir ju 6. Så det är en annan faktor. Som delar ett annat tal som delar talet 24. Vad kan vi mer hitta? Jo, 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med 2. Det är siffran 8. Sådär. Och slutligen så har vi då 2 multiplicerat med 2 som är 4. 4 multiplicerat med 3. Det är 12. Sådär. Och det finns ingen ytterligare kombination av de här primfaktorerna som ger ett tal som är delbart med 24. Så här har jag svaret i C.